Låt oss prata om opopulära åsikter när man jobbar med utbildning. Och jag ska inte påstå att det här är 100% genomgående för alla i hela utbildningsbranschen, men jag skulle vilja påstå att det är ganska utbrett och det är ganska irriterande. Och det är vår fascination och vårt starka intresse med personlighetstester och teorier om lärande som inte har någon vetenskaplig grund och som oftast har blivit motbevisade på ett eller flera sätt. Jag själv brukade hålla på med lärstilar. Jag gick en lärstilskurs via Mittuniversitetet av alla ställen. Men numera så finns det massa forskning som säger att det går inte att se någon som helst skillnad i hjärnan mellan liksom människor när de studerar olika saker. När vi gör test, vi låter samma personer, eller liksom flera personer studera material på olika sätt och sen låter vi dem göra test, så kan vi inte se några skillnader i resultat baserat på om de har fått använda det som uppfattas som då deras önskade lärstil eller inte. Så att då får man bara bita det sura äpplet och titta på vad som det finns forskning och stöd för. Men ännu mer impopulärt nästan är det ju faktiskt att inte gilla Myers-Briggs eller DISC. Antalet gånger jag har stångat huvudet i väggen över min frustration över att organisationer jag har jobbat i eller med använder de här testerna. Vi orkar inte räkna helt enkelt, det är för många. Men det är opraktiskt att försöka vara konsult i en värld där kunden bestämmer, men kunden också vill hålla på med ovetenskapliga metoder och motbevisade koncept. Samtidigt som man liksom kämpar för att få jobba med det som det faktiskt finns vetenskapligt stöd för att göra kopplat till utbildning och lärande. Så det finns alltså ingen vetenskaplig grund för de här personlighetstesterna. Det finns inga andra personlighetstester heller. Sanningen är att vi kanske inte ska hålla på med personlighetstester, utan vi behöver liksom titta på andra sätt att jobba med ledarskapsutbildning, vilket det här oftast är. Men problemet, och det här är vad jag liksom möter när jag ifrågasätter det här, det är att det är populärt och det är uppskattat. Så att när jag säger att vi borde inte prata om lärstilar längre, men alla gillar ju det så mycket. Alla tycker att det är så fantastiskt och har såna aha-upplevelser och liksom tycker att det är så underbart. Eller när vi kommer in och vi kör Myers-Briggs eller DISC. Folk tycker att det är så fantastiskt och det är så uppskattat och det är så... Och jag förstår den här starka önskan att göra saker som deltagare uppskattar och att ge folk verktyg som folk känner är användbara. Men på något sätt för mig så känns det nästan värre, därför att om vi vet att det inte finns någon vetenskaplig grund för det här och vi ger folk de här verktygen och de börjar använda dem, vad händer då med liksom användandet och hur de liksom, resultaten av att vi har gett dem de här verktygen? De här personlighetstesterna, alltså jag kan tycka att det är kul att göra ett quiz liksom, men min mest impopulära åsikt är ju att liksom DISC och Myers-Briggs är ungefär lika användbart som att bygga ett ledarskapsprogram på horoskop. Det vill säga du är så här och du är så här och du är så här, baserat på någonting som inte faktiskt betyder någonting. Det är klart att vi skulle kunna ha jättespännande diskussioner om ledarskap och horoskop eller stjärntecken, eller hur? Men vi vet ju att hur spännande de diskussionerna är och hur mycket insikter jag än får, så var grunden till det liksom inte vetenskaplig. Men det är också sanningen när vi jobbar med verktyg som DISC eller Myers-Briggs. Så med det här så skulle jag vilja säga, kan vi inte bygga på någonting annat? Och det jag kanske skulle föredra att vi pratade om på ledarskapsutbildningar, det är att folk är olika. Och folk har olika behov. Och istället för att peta in dem i boxar och säga hon är så himla gul eller hon är en bokstav någonting. Så säga, jag vill lära känna dig och förstå dig och vad du behöver. Och jag vill kunna ha en dialog om vad du behöver av mig som ledare. Och det är någonting vi kan utveckla och diskutera framåt. Inte, jag har 3 gula, en röd och en blå medarbetare i mitt team. För att det... Nej,
jag är ledsen, men har det ingen vetenskaplig grund så hör det inte hemma i en utbildning. Så, det var min impopulära åsikt för idag. Jag hoppas att ni som håller med mig ger mig en sån där tumme. Håller ni inte med mig så får ni väl ge mig en sån där annan tumme då. Och vill ni se fler videos som den här eller videos om hur du kan bygga bra utbildning, teorier som du borde jobba med mera, så tycker jag att du ska prenumerera. Och så ses vi snart igen. All right, adjö!